Idag blev det en fullständigt improviserad och spontan tur. Vi är just nu vid etappmålleken på Bergslagsleden. Och för att undvika det här dilemmat med att bilen inte kan stå på flera ställen så tänkte jag försöka gå några kilometer längs den här skogsbilvägen upp till skjutfältet och sen följa Bergslagsleden tillbaka. Här svänger Bergslagsleden ner. Men jag tänker fortsätta på skogsbilvägen så kanske jag kommer här nerifrån om några timmar. Första delen av skogsbilvägen går längs med en skogsbäck / dike. Men den brusar och porlar rätt fint medan man går, speciellt nu på våren när det är mycket vatten. Dags att ta av sig mössan, det börjar bli varmt, det är vår. Det flög alldeles nyss förbi en fjäril. Vi ska se om vi kan hitta den. Den sitter här nere i buskarna. Där. Ser ni den? God morgon, eller vad säger man när man vaknar till våren? Jag hörde någon sa att det här är riktigt bra att tända brasan med. Men jag har inte provat det själv. Får väl göra det någon gång. Och där bredvid kotten sitter den och solar. Hej då! Nu avslöjar skylten att vi börjar närma oss skjutfältet. Där vi också kommer hitta Bergslagsleden, hoppas jag. Det ser ut som att om jag fortsätter åt det hållet så kommer jag gå längs med skjutfältet och dit ska jag inte. Så vi ska åt andra hållet helt enkelt. Jag har egentligen ingenting emot att gå på skogsbilväg. Jag tycker det kan vara ganska mysigt ibland. Men det slår faktiskt inte en stig ute i skogen. Det är mitt på dagen. Det kurrar i magen och det är dags att hitta något fint ställe att luncha på. Hoppas att det dyker upp något sånt snart. Jag tänkte precis sätta upp kameran på den här trästammen. Och sen när jag kom fram så var det en faslig massa kottar nere på marken. Tittar man lite närmare så ser man också en kotte som är fastkilad i stocken. Här ser det ut som att det är en hackspett som har använt den här stocken som städ för att hacka ur fröna, ur kottarna. Så den här stocken har flera funktioner. Den är både städ för hackspetten och stativ för mig. Visst funkar det bra? Här är det ett flervåningshus till salu. Bara att flytta in.
Nu har jag hittat mig en liten solpöl här ute i skogen och tänkte ta mig en liten lunchpaus. Ska vi se vad väskan innehåller idag då. Förstärkningsplaggen, de får ligga oanvända just nu. I det här solskenet behövs inte de. Och sen har kocken där hemma satt ihop ett alldeles nytt recept med torkad skinka, couscous och en hel arsenal med kryddor. Och så vatten, lite olja. Så ska det här få stå och gosa till sig ordentligt. Så lägger jag mig ner och vilar ett tag. Ses på en stund. Jag har en riktigt bra kock. Det är min man som står för de här kulinariska läckerheterna ute i naturen. Och så här kan man ligga ett tag och bara njuta. Ja, nu har jag tydligen gått igenom naturreservatet Dunderklintarna. I alla fall utkanten av det. Gammelskog och myr stod det på skylten. Och det kändes när man gick där igenom. Skvattrammen växte tätt och ger den här karaktäristiska myrdoften. Det luktar jättegott. Eller så är det jag som är knasig, men jag tycker verkligen att det luktar jättegott. Vi har kommit fram till ett vindskydd. Eftersom det var en så oförberedd tur det här så har jag faktiskt ingen aning om vad sjön bakom mig heter. Men det är ett väldigt trevligt och fint vindskydd.
Jag har traskat på en bit sedan vindskyddet och gått genom gallrad skog och avverkad skog och på lite skogsmaskinsvägar och skogsbilvägar och vildsvinsbökad skog. Och nu har vi kommit fram till ett naturreservat som heter Klunkhytteskans. Här har det legat en fornborg och så fort man kommer in i ett naturreservat där naturen har fått vara lite mer i fred, då finns det lågor och död ved och tickor på träden och lite större träd. Ja, det märks helt enkelt att naturen har fått vara lite mer i fred. Här uppe ligger fornborgen. Man ser på vissa ställen att de har förstärkt med stenar. Så man kan ju bara föreställa sig om man kommer som fiende här och vill inta fornborgen. Ska ta sig upp för den här branten. Man kan nog få både 1 och 2 stenar i huvudet innan man är uppe. Stod du här uppe och tittade ner och såg fienden komma? Ja, man kanske blev rädd. Men lite mindre rädd om man var här uppe än om man var där nere. Jag tror jag tar mig en liten chokladbit till den utsikten. Skål! Någonstans på andra sidan E18 var vi i fjol och skrek in våren alla Ronja. Jag kan länka till den filmen i slutet. Ja, här verkar vara vildsvinens favoritbuffé. Hela slänten här är bökad. När vi åker förbi på E18 utanför här, då brukar vi kalla det här för Döda skogen. Där är en ledmarkering, så jag är garanterat på rätt spår. Jag känner mig aningens osäker på fortsättningen. Den känns som att det finns stor risk att bli lerig och blöt när jag går över här. Men vi får se hur det går. Ja, det där gick ju för sig, både första och andra gången. Nu är jag framme vid parkeringen och det visade sig att även om det fanns ledmarkeringar där genom Döda skogen så var det en annan sträckning än Bergslagsleden. Så jag kom inte alls ut på skogsbilvägen det jag trodde att jag skulle göra. Jag kan lägga in en bild på kartan sen så ser ni hur det har blivit. Då kom även den här turen till sitt slut. Jag har flera stycken planer på turer som jag vill göra den närmaste tiden. Och jag väntar just nu med spänning på några leveranser av utrustning som jag behöver för att kunna genomföra dem. Så ni får hålla utkik, så kommer det troligtvis upp fler filmer här senare i vår eller framåt sommaren. Innan jag avslutar så vill jag också rikta ett varmt tack till alla er som ger så otroligt fina kommentarer. Både när jag träffar er och här på kanalen på YouTube och även på min blogg på utsidan.
Det är väldigt motivationsskapande att veta att det finns folk som uppskattar det jag lägger ut. Så ett stort varmt tack till er. Nu ska jag sätta mig i bilen och fara hem. Hej då!